Jag vet inte vad som hände med den här sidan har talat. Två, jag fick fram på min mobil att Linköping, Skellefteå har gjort 1-0. Skellefteå har gjort 1-0. Så går folk, jag hittar målet här. Sandberg håller i pucken. Sandberg spelar back. Jag ser det på min mobil. Och Bodas Jonathan i förnamn gör 1-0 Skellefteå efter 3-17. Ja. Nu fungerar det. Gott folk. Äntligen har vi för en gång skulle fungera. Och jag är så jävla... Ja. Än så länge är man nöjd. Att det fungerar. Kom igen nu Linköping! Linköping, av det jag har sett har inte Linköping varit bra ikväll, gott folk. Verkligen inte. De har varit ganska katastrofdåliga och det står jag fast vid än så länge av det jag har sett. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nu laggar det till säkert. Snart kommer det. Med väldigt fin läge av Skellefteå. Hur håller jag kameran? Oj, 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 oj. Nära Skellefteå. 2-0. 1-0 fick ni säga. Hur konstigt som helst. Fick ni säga 1-0. Men jag tycker det är bra av Skellefteå just nu. Än så länge vet jag inte hur de kunde förlora mot Rövjökarna. Men Linköping har inte överraskat hittills. De har inte överraskat hittills som mig. Linköping gott folk. Roligt, roligt, roligt. Ser du Hauke Rahm med axel och ser nästan ut som den har hoppat i led och får också behandling som det ser ut. Så jag håller koll på det, men det är absolut inte bra ut just nu. Nej, sanningen, det ser absolut inte bra ut. Jag bryr sig om honom, tycker Sanni. Nej, jag ska inte vara så taskig mot Sanni. Han tippar faktiskt att vi ska vinna guld, så... Godfall! Glöm inte att lämna en fet tumme upp på videon. Om ni vill se mer sådana här videos. Skellefteå gör det väldigt bra, men de är inte riktigt där för att göra till mål. Lite flyt i det läget då. Men samtidigt Skellefteå och AIK, ja, de förtjänar en ledare i alla fall. Ja, gott om folkgång, då är det dags för andra perioden där Jonathan Budatz gjorde 1-0 mot Linköping. Och jag tror jag kommer göra så i framtiden att jag kommer sitta vid min setup som sagt. Och reagera, för där har jag cam, mikrofon, allting och det kommer bli så mycket lättare för er att se vad jag reagerar på. Liksom, och jag tror att det kommer fungera rätt bra. Och jag tror det kommer vara roligare att reagera också om man sitter i setupen. Och då kan man göra annat samtidigt. Liksom, det blir lättare för mig än att reagera vid tvn. Som sagt... Som sagt, vi sätter igång med andra perioder just nu och vi hoppas att du prenumererar sig på notisklockan för att inte missa kommande sådana här videos. Vi sätter igång med Linköping Skellefteå, period nummer 2 i Star Arena. God dag, Skellefteå powerplay! Ska vi se om det blir mål här. Det brukar bli mål när man powerplay filmar.
Ursäkta ifall det blir lite dåligt filmat idag. Som sagt, jag är väldigt trött av någon jävla anledning. Nej, det kanske inte är okej. Det gör vi nog inte kanske. Men jag menar, man får ju lägga upp hur mycket SHL och allting. Så varför skulle man inte streama då? Linköping har bra boxplay än så länge. Skellefteå har inte övertygat. Och Linköping återigen bäst när det gäller. Vi får ha det för Skellefteå. Trott. Vad händer? Hur kör han? Oj, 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 pang, boom, fish! Oskar Möller är 2-0. Oj, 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 Skellefteå mål, Oskar Möller. Vi ser jag rätt trött ut. Ja, jag är jättetrött. Ja, 2-0. 15-5 skott på mål. Vi återkommer till nästa mål som sagt. Om det blir något mer, annars blir det periodpaus 12. Det är jättefint mål. Liknande Daniel Saar 1-0 mot Brynäs var det va? Jättelik. Men... ja. Överallt. Men det är inte ni. Men i AIK och jävlar. Tycker nog faktiskt inte det här ska vara utvisning av det jag såg. Men som Örebro i lördags. Det är Russell, det är Ratti, det är Hennekeinen och det är återvid den blå linjen. För jag är ju så nära tvn. God fall, glöm inte att lämna fler tummar upp. Stressad, stilla stående på nere på djupet och kommer Arvid Lundberg dit också. Lundberg använder backen rakt upp på Hundström som kan byta sida och lite mer lugn och ro för Marcus Jung. Henrik är nu i närheten av Lindvall. Jung håller i för Hundström. Ratti. Hundström. Jung. Ingen träff på det skottet. Lindholm på pucken och undan nu. Helt ensam. Petter Glander har kommit in. Lindholm kvar på isen. Lämnar över pucken till Petter Glander som har med sig Rickard Hugg. Glander är inte så sugen på att driva mot mål utan jag skickar in pucken. Den kommer in framför mål också. Och det kommer till Petter Glander till sist ändå. Och tar händen till Hugg. Ja, bra gjort. Hejlande. Kolla hugg! Oj, den går inte in i mål. Vilken insats, vilken prestation av Rickard Hugg. Kolla Rickard Hugg, han tittar upp mot jumbotronen. Fan, hur nära jag var jag, kan man läsa på läpparna. Okej, här rider vi upp till hela Linköping är tröttare. Första powerplay nu, man spelar jättelänge. Hugg spelar stort sett hela tiden. Så att, okej, här är vi trötta spelare. Russell, inte back, spelar back. Holmström trött, spelar 1.50 och det är under ribban, säger man så då? Eller? God folk! Det är Toto där. Sen är du nära för Linus Lindström på returen. Ringar de på det målet? Det är såklart att han inte gick in. Nog glömt. Ja, man hade ett läge. Ja,
Linköpingsklacken vädrar sitt missnöje. Vakna LOC, och det är väl lite det powerplay-spelet som var inne på, väldigt svagt av så skickliga spelare. Det blev nog halvskott ändå, var det var det farligaste. Här vet du, hör Hultström! Då kommer Renoseringen Linköping! Precis vad den här matchen behöver, vad Linköping behöver, inte vad Skellefteå behöver. Så ja, Linköping, 1-2, Linköping som i powerplay. Han vinner tekningen, Hultström till. Oj, vilket mål. Oj, pang på hans vis. Där bakom Kynhacker kliver han in. Oj, reducerat Linköping. Hultström, nästan tvärtom faktiskt, dagens match. Den där pucken sitter ju fint, ett jättefint spel av Randy som sätter upp han och ett friläge. Och det är en av få bra saker som Linköping gjort så här långt, men kanske det är också som väcker dem att ta några steg till här i tredje perioden. Läs Hultström! Här kommer det Hult, vi har med till Möller och med till Jonsson! I mål! Tack, Bobsvist! Publiken här inne jublar fortfarande, Niklas! Nu är de alldeles tysta för Skellefteå gör 3-1. Med 34 sekunder kvar av perioden. Pang, precis. Skellefteå 1-3. Om vi räknar rätt så är det 13 sekunder. Mellan 1-2 och 1-3. Tänk att jag får de här målen live, alltså, gott folk. Jag har suttit i arenan där och jag har fått dem så himla gött på käften. Räknar 13 sekunder. 3-1, Jonathan Jonsson, första målet för säsongen för Jonsson som jag redan... Och vi är en ny serieledare, kanske. Slägger in den och Linus Lindström gör ytterligare ett mål. Och kommer det igen, Linus Lindström. Ja, det gör det. Det är slut, vad händer med Linköping? Ja, det här är, det är svagt. Det är svagt, då ska man veta att Marcus Hög varje mål har spelat bra. Han har gjort... väldigt många fina räddningar. Här är samma sak, man sätter press på målet, en del med klubban, man vinner den här lösen, man vinner åkningen in till pucken och så vidare. Det här är ett karaktärstest, extremt tidigt på säsongen för hemmalaget. Spel, backspel, titta framför mål, kommer in. Jag vet inte vad Jesper Pettersson gör, men han tar definitivt inte bort klubban på Linus Lindström. Kommer mål, 3 efter isen. Mål på en minut, va? I andra perioden. Det är skottet, trafik, han får gå in framför målen, får sätta ner skridskon och styra in pucken eller valla in pucken eller vad det nu heter för något. Vill mycket mer. Det är klart att det där 3-1 målet var ju ruggigt jobbigt för dem, men om du tittar på matchen totalt sett, Johan, så är 4-1, det speglar ju sig för något som bara smäller dem. Ja, det är inte mycket att snacka om. Och sen är det här 4-1 Linköping. Hade kunnat stå. Nu står det 4-1 Skellefteå istället. Vad känner jag? Matchen är väl körd för Linköping. Skellefteå tar 3 poäng. Ska vi se ifall de är flashscore. Flashscore. Eller vad ska vi få? Vi räknar ner 10. Och sen kan jag räkna ner själv. Perioden nu. Som till sist då innan signalen ljuder, det blev rätt målrik. Och då är andra perioden slut. Ska vi se om Skellefteå leder här. Sina chanser och sitt spelövertag och leder med 4 mål i mot 1. 4 mål i mot 1 alltså för Skellefteå. Ja, helt rättvist. De har ju ett passningsspel. Det är tabellen för helvete här. Anledningen att man har det passningsspelet att man rör sig. Hur kan inte Skellefteå leda? Jaha, just det, de förlorar matchen. De bara får 3 mål i tredje perioden. Nej, Oskar Möller vill han snacka. 3 mål i tredje perioden. Mot Linköping, för gång. Som sagt. Jag tycker Skellefteå är bättre laget i andra perioden. De förtjänar det med 3. Eller 4-1 som Vikro säger. Har ingenting mer att säga. Linköping ser väldigt dålig ut. Det ser ut som ett bottenlag rakt av. Typ som att de kommer i jumbo just nu. Nu ser det bara 2 matcher in av säsongen. Så ja. Mitt eget? Ja, ditt mål såklart. Ja, men det är
Vi sätter igång med tredje perioden. Vi drar igång med den direkt här. Oj, pang, boom, swish, där är Skellefteå mål. 5-2. Nu får du gå hem. Ska ni gå hem nu? Ska ni gå hem nu? Åh, i go. Jag vill bo i Norrland när man kan bo i Skåne. Oj, live score. Alltså, hur många mål har det inte blivit powerplay den här matchen? Oj, Joakim Lindström gör mål. Flest mål genom tiderna i Skellefteå. Det här måste vi såklart filma. Oj, jävlar. Totalt 466 poäng passerar Per Mikkelsen som är en poäng. Mikkelsen har ju lagt av sig många år. Jimmy Eriksson har ju också gjort så. Fler poäng ligger an. Flest poäng genom tiderna. Joakim Lindström. Vi skiljer efter. Nu kan ni göra två mål till så går ni i serieledning också. Sen spelar ni på lördag och får stryk. Kommande matcher i Skellefteå AIK. Kommer förlora tre raka matcher. Och är matchen slut. Då är matchen slut. Som sagt. I framtiden ska jag försöka släppa de här videorna. Där jag reagerar på andra lag samma dag. Jag reagerar på dem. Men idag känner jag att jag orkar faktiskt inte göra det. Och jag kan inte sätta mig och redigera just nu och släppa en video. Som sagt, så jag gör lite annat. Ja, matchen i sig, Skellefteå äger ut, Linköping, ingenting mer att säga än det. Andra matchen, det finns inget att säga än så länge om lagen egentligen. Linköping kan ju förbättra sig till nästkommande matcher. De har ju inte kvala bara för att de ligger typ jättedåligt till i den här matchen. Så man vet inte riktigt om det. Vad jag med att säga. Ja, de båda lagen behövs väl förbättras rätt rejält mycket. Men vi får väl se. Så om ni gillar videon, glöm inte tumma upp den. Kom till att prenumerera på notisklockan. För inte minst några tack för att ni var med och kollade på den här matchen tillsammans med mig. Så ses vi i kommande video. Det kommer bli garanterat mot Linköping. När vi möter Linköping i Katrin Arena. Kommer garanteras nästa video vara. Vi får se, det kan komma ännu fler videos emellan. Ni får ha det så fantastiskt bra. Och ja, ni får ha det så himla bra helt enkelt. Så ses vi i nästa gång video. Ni är fantastiska, ni är bäst. Ha det fett och hej då helt enkelt.